Det kan man ut med, så här. Där var vi ute sist. Här var vi botten. De har ju blåst sönder. Det är så något man kan haka tag här. Ja, det var visst värre klart mer än jag trodde. Bild nere. Det går klart att hänga sig upp där, men den stegen är fram till läkemedel. Nej, och det har ju stått där. Det kommer inte mycket längre. Man kommer inte längre, eller om det är så att det är på sig, kommer man till botten där. Men då, man kommer inte igenom, det såg vi nerifrån. Nej, det är ju stängt. Men det har varit rätt händelserikt en dag idag. Men det går inte att komma in där. Gå och gå, gör det nästan. Men är ni? Det är svårt.